fåglar! Hjälp! Iceberg up ahead! Jesus Christ! Brum, brum, Billy, no quiero entrar, ¡Ah! ¡Oh, el tractor! Brum, brum, Billy, no quiero entrar. No es que le blique el lado. ¡Hip, hurra! Förra kommer Bumbibjörnarna. Och vi får vara med Thanos, den kraften, den måste skjuter laser om man nu där han. Men slåss man med Bumbis, då lever de än. Björnarna slakta skiten nu fan oss och vi får vara med. Stranden. Kan vi inte ta en glass? Ja, bra idé. Tack. Ge mig glassarna! Aldrig, det är våra glassar! The end! Åh nej, barnbarnen kommer, jag måste gömma mig! Åh nej, farfar är inte här, vi måste leta efter henne! Oh la la, a banana! Åh nej, jag är en banan! Nej, jag är en banan! Hej, jag är gammelsnurfen! Jag är snurfen! Jag är snurr, gammel! Moa, moa! Hur mår du, snäften? Ja, man bra! Titta på mig! Nu tycker vi när andra losen kommer. Okej, det gör vi!